Riskerna är väl någon konstanta, men nu ser vi att eh, det här har faktiskt materialiserats. Vi ser redan idag eh, högre räntor, framför allt de bundna. Och marknaden prissätter ju ganska kraftiga räntehöjningar från Riksbanken. Och slår de in så kommer den rörliga bostadsräntan ligga på någonstans 4 4 om två år. Eh, vilken roll har bankerna sett till svenskarnas belåning? Det är bankerna som beviljar lån. Det är väldigt viktigt att de håller i sin kreditgivning, att de gör beräkningarna. Det ger marginaler för hushållen så att de klarar det. Vi ser ju inga stora förändringar här, men vi kan konstatera att de har sänkt den här så kallade kalpräntan från ungefär 7 till 6 och det ger en viss ökning av skuldsättningen. Det kan vi se i den här undersökningen. Hur ser ni på bankernas ränteskillnadsersättning? Borde man förändra den? Ja, vi har skrivit en hemställan till regeringen där vi säger att man ska ändra beräkningssättet. Det här sättet som gäller idag, som står inskrivet i lagstiftningen, överkompenserar bankerna. Det där är inte bra. Det gör att man kan låsa in kunder som har bundit lån som de inte vill, kan byta bank för det kostar för mycket. Eller, eller om de vill byta till rörligt, att det kostar för mycket. Så det här bör man förändra. Det har vi skrivit en hemställan till, regering till regeringen och nu är det upp till regeringen att bedöma vad de vill göra. Stigande räntor eller förväntan på stigande räntor borde ju sätta press på bostadsprisutvecklingen. Hur ser du på det? Tror du att det blir fallet? Vi ägnar oss inte åt prognoser, men jag, tycker jag, jag skulle bli förvånad om, om, om vi får de här stigande räntorna som marknaden prissätter i kombination med stig, höga energi och, och, och matpriser. Att det inte skulle ha en påverkan på bostadspriserna, och, och, alltså dämpande det skulle jag bli förvånad. Men är det en dämpning? Eller, är det, eller leder det till kraftiga nedgångar? Det är väldigt mycket svårare att säga om. Men att det, skulle, att det leder till en dämpning, det, det får väl ändå antas vara det troliga. Mm. Eh, amorteringskraven slog ju hårt mot priserna och eh, minskade också skuldkvoten. Kan ni tvingas ta till nya verktyg framöver? Amorteringskraven har inte slagit hårt mot priserna utan priserna har fortsatt att stiga. Det var några månader under 2017 där, där priserna dämpades något. Så att, eh, vi har inga planer på att ta bort amorteringskraven i det här läget utan här finns ju undantag för enskilda som drabbas. Sjukdom, arbetslöshet, de kan få undantag. Men annars är det en strukturell åtgärd som eh, är bra, inte minst nu när vi går in i det här, här scenariot med lite lägre skulder än vad vi annars skulle ha haft. Vad är det värsta scenariot som du ser? Ja, jag har inget värsta scenario, för världen för osäker för det. Men det jag pekade på idag var ju att får vi en, en situation som är stagflationsliknande, nämligen höga räntor, eh, hög inflation och en svag tillväxt, svag sysselsättning, svag eh, löneutveckling. Det är klart att det är en utveckling som vore dålig för svensk ekonomi och för det vi bevakar, då, stabilitet. Vad ger du för råd till bolånetagare? Att ha väldigt goda marginaler när man tar lån.